Hej, välkommen till Morningstar. Jag är i våran buss och Hanna är också här och vi håller på att städa den idag. Och du ska få se här. Jag undrar om man kan se här, här nere. Hanna, vill du, om du kan väl öppna dörren ut där. Ja. Här är spannen där nere. Nu ska vi se. Då får vi lite bättre ljus. Här räcker det. Kolla här vad smutsigt vattnet är. Det är helt svart. Men det har blivit fint här inne i taken och listor överallt nu. Och det var vi alltså flyttat smutsen ifrån bussen ner i den spannen där. Nu ligger den där. Ska vi hälla ut den, sen är ju den borta. Va? Det är ju bra. Och då kommer man ju såklart att tänka på, har vi någon bra ljus här förresten? Så här. Hur det är med våran synd som är smutsig i våra liv. Och vi kan göra av den. Jesus har sagt så här, så vi får kasta allt på honom. Och det står också så här i Bibeln att om vi bekänner våra synder inför honom så är han trofärdig. Och trofast och rättfärdig. Och förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Så när vi har bett om förlåtelse för det som vi gjort fel och ångrat oss. Och erkänt det inför Jesus. Så förlåter han oss. Då är det borta. Precis som smutsen är borta här nu. Fast jag ska erkänna att det är nog lite smuts kvar. Men mycket ligger ju här nere. Men när vi har fått förlåtelse av Jesus, då är vi helt och hållet rena. Våran buss är inte särskilt ren. Ganska ren nu. Men inte så ren som du kan bli och jag kan bli när vi får förlåtelse av Jesus. Det är fantastiskt. Och det är helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Visst är det bra? Du ska få en liten titt här i bussen också innan vi ska gå och äta lunch snart. Här kommer Hanna. Hon har varit... Hur går det uppe, Hanna? Jo, jag gör ett blogginlägg. Ja, jag ska bara visa här lite hur det ser ut här. Okej, ursäkta. Här sitter man och kör. Gerald kommer och köra. Och det är jättefint. Vill du ta en titt upp också? Jag kan se här. Jag går upp för trappan här. Det är dammsugare grejer. Men här sitter man fram och kan åka. Och sen, nu syns inte det så bra, men det är en lång, lång gång bort här. Ja, här kan det vara ström i de här. Men här, en lång gång med jättemånga sängar. 18 sängar har vi där. Det är bra. Ha nu en bra dag. Vi ses. Hej då.